Hej, Robert Björknesjö, tränare Östers IF. Imorgon möter vi Varbergs Boys. Det är en fri entré match och vi börjar 18.30. Vi behöver alla här på arenan. Vi vill fylla arenan. Vi har dessutom haft lite knackigare på slutet och vi behöver ert stöd på läktaren. Imorgon borrar vi. Imorgon ska vi vinna varenda duell. Vi ska vinna varenda omställning. Det lovar jag. Tack, vi ses imorgon.